Hej igen allihopa, nu är jag tillbaka med en ny video. Många videos jag vet. Och i den här videon så blir det en video om, det blir en ny tävling på min kanal. Yes! Om vilken är den bästa årstiden? Den jag har, är det sommar eller är det vinter? Kommentera vilken årstid ni tror som är min favoritårstid. Sommar eller vinter? Jag gillar sommar och jag gillar vinter. Men vilken tycker jag mest om? Kommentera det. Och den som lyckas gissa rätt får önskat vårvideos i vad jag ska göra. Yes, så den som gissar rätt får önskat vårvideos. Ja, är det vinter eller är det sommar? Jag vet, men jag får inte säga. Jag har sagt i några videos, men ni ska gissa i den här videon. Om ni kollar igenom en annan video och sen kommenterar här, så är det fusk. Ja. Yes, då säger jag gilla och kommentera och prenumerera och se på ringklockan och dela. Dela så missar ni aldrig nästa video och kommentera om ni ser. Så kan jag fixa det. Men ni som den som gissar rätt ska få önska två videos. Ja, vi hörs i nästa video. Hej då!